bädda, tvätta, laga mat, handla. Diska, bädda, tvätta. Diska, bädda, tvätta, laga mat. Diska, bädda, tvätta, läsa. Vill du veta vad jag gör en vanlig dag? Så titta på den här videon. Min vanliga dag. Min vanliga dag. Klockan ringer. Klockan 7. Jag vaknar till lite och så stiger jag upp. Och så går jag och tvättar mig med lite kallt vatten. Så jag vaknar. Sen hämtar jag tidningen med nyheter. Och så sätter jag mig och har då gjort kaffe och en liten smörgås. Sätter på tvn, tittar på nyheter. Där sitter jag kanske i en timme. Sen går jag och duschar. Klä på mig tröja, byxor och kanske en liten kofta om det är kallt. Sen har jag alltid någonting jag ska diska och sen sätter jag mig en liten stund till och tar lite kaffe till. Och sen klär jag på mig kappa och tar min väska och går ut. Och då går jag och handlar lite mat och lite olika, mjölk och kaffe och lite kyckling och lite frukt kanske. Gå en liten runda på stan, kanske gå in i kyrkan, sätter mig en liten stund för att få lite ro och sen går jag hem. Då så sätter jag nog på lite kaffe igen, väldigt mycket kaffe blir det, men jag tycker man blir pigg av kaffe. Sen har jag alltid någonting jag ska göra, tvätta kläder en dag. Jag lagar mat som jag sen ska äta på eftermiddagen. Och jag ringer kanske till någon kompis, en vän, och pratar och frågar hur mår du, hur har du det idag och så. Och sen sätter jag mig kanske och läser en bok. Klockan 3:30 varje dag så sätter jag mig i en skön stol och tar en tupplur. Somna till 10 minuter. Så är jag pigg igen. Och då kanske jag syr kläder. Jag löser korsord. Eller läser en bok. Ja, nu har det nog blivit kväll eller sen eftermiddag. Då äter jag middag. Lite potatis och lite kött och lite grönsaker. Och fortsätter kanske att sy lite så här. Eller sticka gör jag också. Alltid mycket att göra tycker jag. Många frågar mig som inte jobbar, vad gör du hela dagarna? Men jag har jättemycket att göra. Träffar många vänner. Någon kommer hem till mig på besök. Och vi dricker lite kaffe och pratar. Eller jag pratar med någon annan i telefon. Min dotter ringer och pratar jag med henne. Mina barnbarn kommer ofta hem. Och äter lite mat eller fika eller bara pratar. Eller ibland är de ledsna och då ska man trösta och så. Så det är mycket att göra. Men jag trivs med livet. Tycker allting är kul. Sen är det sen kväll och då är det dags kanske att gå och lägga sig. Ta med en bok. Eller lyssna på radion. Och kopplar av och blir lite sömnig så till nästa dag. Såna är mina dagar ofta. Tack. Hej då. Glöm inte gilla knappen. Ja, om ni tycker den här videon så glöm inte att trycka på gilla knappen. Hej då.